Välkommen till Base Camp Falkevik. Jag tänkte jag skulle visa lite grann vad vi har för grejer med oss. Det här, vi kan börja med tältet. Det är ett fjällräven, Akka RS3. Och jag tycker det är helt jävla outstanding. Det är min bror Per som ska ha cred för att det blev ett Akka. Skitstor apsid. Klockrent om det ösregnar. Och ja, inte så mycket att säga. Det är en stor apsid liksom. Sen inuti här så har vi, vad heter de där rackarna? En av de bästa sakerna jag har köpt är en Exped. Och det här är en Downmat 7 med inbyggd pump. Alltså det är luftmadrasser. Ser ut så här. Den är 7 cm. Jag har 2 stycken, en svart och en orange. Man ligger som en gud. Det är helt fantastiskt bra. Sen har jag en Marmot. Nu kommer jag inte ihåg vad den här sovsäcken heter. Men den är minus 1. Och den är lagom tycker jag. Dunsovsäck. Sen hade pappas liv får ligga på ett lite mindre. Också luftmadrass men som man, utan pump och lite tunnare. Sen har vi farmor och minigeek. Och idag blir det köttbullar med snabbmakaroner och ketchup. Det vet vi att minigeeken gillar. Du gillar pasta va? Ja. Ja. Sen också en annan grej som jag vill poängtera. Det är Trangia-kök fast med gasbrännare. Tycker jag är skitbra. Ja, och Liv har nya bestick. Ja, här. Kniv, ja. Och så en karbinhake. Och en sked också. Och matchande kåsa. Hur gör man när man fäller ut den där? Har du listat ut det? Ska jag visa det? Kolla, man tar tag där. Och så... Och så böjer man ut den. Ja. Vänta. Det här var svårt att göra med en hand. Så, nu blev den dubbelt så stor. Ja. Coolt va? Och den är jätterosa. Röda. Mm. Kniv och gaffel och sked. Ja, här. Och sen har jag en Osprey 3 liters vattenpuckel. Också. Du gillar den också? Ja. Man kan dricka ur den. Och nu är den stängd, Liv. Stavar, givetvis. Som jag fick av också brorsan. Som jag tackar för det. Det var en liten... Jag var jävligt skeptisk till stavar i början, men jag har bytt sida. Det är klockrent. Och sen har jag en Norrönan 80 liters som heter Svalbard. Jag vet inte vad jag ska säga om den. Alltså, den sitter som ett smäck på mig. Jag tycker den är sjukt bekväm. Och, ja, det är väl de viktigaste. Gula påsen är regnkläder. Ica-kassen är mina rena underkläder för imorgon. Och sen är det typ... Toapapper, första hjälpen, ryggsäcksskydd och här är den här extra gas. Ja, inte så mycket roligt. Base Camp Falkevik från Stora Glas.